Jag vill skryta för alla jag känner med hur fruktansvärt snabb dator jag har så därför skulle jag gärna vilja ha en FPS-räknare. En FPS-räknare, eller frames per second-räknare är en liten sån här sifferindikator på hur många frames i sekunden som eh, spelet som jag kör för närvarande körs med. Nu är det ju ganska så små spel som vi använder så antagligen så gissar jag på att vi kommer att maxa ut våran fps räknare. Men jag vill i alla fall eh, fylla på mitt eh, spel med en fps räknare. Jag har min eh, spelyta här. Ni kanske känner igen spelet. Jag vill här nere att det ska dyka upp hur många fps som mitt spel kör i för tillfället. Jag vill ha en eh, sån här Canvas Textmash Pro grej som ska helt enkelt visa upp hur många FPS jag kör i. Jag tar och duplicerar genom att antingen högerklicka och säga Duplicate eller mycket bättre med tangentbordet Ctrl D för att duplicera. Jag döper om den här från Count text till eh, FPS text. Sådär. Vad vill jag då placera den? Ja, vi har ju våra reglage här bort i stan för att välja var vi ska placera den här. Jag trycker på den där, eh, var vi ska sätta pivotpunkten och så håller jag inne Alt-knappen för att placera den där nere. Så nu ser vi i våran spelvy här nere att längst ner på skärmen fick det nu en ny sån här. Nu är ju den här kanske inte riktigt på ett bra ställe. Jag skulle vilja flytta den in lite grann och så där. Jag vill dessutom högerställa texten, så jag trycker på den där knappen för att högerställa texten. Hur stor är min textlåda? Ja, vi markerar FPS fps-texten och trycker på F så får vi en liten bild över hur den här ser ut. Ja, den ser ut att vara ganska så jättestor så vi kan väl ta och minska bredden på den en hel del. Jag brukar säga ungefär eh, vad det ska stå i den för då blir det liksom lättare att markera ut hur stor den ska vara. XY FPS eller bara XY. Jag antar nu att jag har en skärm som är mindre än 100 Hz på. Hade jag haft en... Vill jag ha stöd för 100 Hz skärmar så hade jag ju haft tre bokstäver. Jag vet att jag har en 60 Hz skärm så jag gissar på att vi kommer att få 60 Hz. Så därför tar vi och gör den ungefär så där stor. Och så placerar vi den ungefär däråt. Och lite, lite upp. Också. Så, där. Så nu har vi en eh, komponent som vi kallar för FPS text och nu ska vi ha lite kod för att fylla den här rutan med hur många FPS som vi har. Det finns ju många olika platser jag skulle kunna tänkas lägga det här skriptet på. Jag skulle ju kanske normalt sett lägga det på kameran eftersom den är kanske närmast men vi tar och lägger på skriptet på min vanliga player controller. Det är ju faktiskt där jag har grejat tidigare. Så vi öppnar player kontrollen och i update funktionen, det är ju där jag vill se till att det här händer, så jag hoppar till update funktionen och här har vi ett anrop som säger Set timer text. Vi kan väl göra en ny som heter show fps text. Vi har en funktion som löser det där åt oss. Kopiera namnet. Skrolla ner lite grann och och här spelar ju ingen roll naturligtvis var vi lägger den här funktionen som ska då ansvara för att visa upp FPX... FPS-texten. Så vi behöver ha en referens till våran textruta här uppe så jag kopierar någon av dem och döper min nyfunna här till FPS text fps text. Fruktansvärt krångligt ord att säga det där. Fps text på min textruta var. Okej, okay, hur ska vi då visa upp hur många fps som vi har? På något sätt så vill jag ju att jag vill kunna räkna ut. Float fps är lika med typ 1 eller någonting och sen så vill jag visa upp den här siffran. Typ fps text.text text, är lika med, ja vad ska det stå? Eh, typ eh, 66 eh, FPS liksom. Och den här siffran som kommer ut här. Ja, den här siffran, den kan vi ju faktiskt få reda på genom att fråga typ den här FPS-variabeln om hur många hur många FPS det är för tillfället och sen så vill vi skriva ut det där, så plus och så texten FPS. Något sånt där. Nu kommer den här och visa ett hela tiden men vi tar och sparar, hoppar tillbaka till Unity och ser vad som händer helt enkelt. Har vi lite tur så kommer det att stå 1 FPS här nere. Vi playar. Nej, jag glömde en grej. Eftersom vi har gjort den här publika variabeln i mitt playercontroller Controller Script vi har vår player där. Jag behöver ju naturligtvis mappa textlådan med min textfält här så jag drar och släpper den på FPS text. Nu kan vi köra! Med lite tur så kommer det gemensamt att stå en FPS dundra det här spelet fram i. Men, en FPS? Ja, det var ju bara den texten som vi skrev. Vi behöver räkna ut hur lång tid det här tog att rita upp en frame. Jag tror att det har någonting med time att göra. För delta time är ju det här som har med, med tid att göra. Vi skriver time.deltatime. time .deltatime markerar det och trycker på kortkommandot för att öppna hjälpen. Vi läser här att time.deltatime ser till att räkna ut intervallet i sekunder från förra framen till den här. Så time.deltatime mäter alltså hur lång tid var det mellan förra framen och den här framen. Det är nästan det vi vill ha fram faktiskt eh, nästan bara. Det vi vill ha fram är ju inte tiden utan ett delat med den här tiden så ett delat med time.deltatime borde ge mig det där värdet. Så om delta time är tiden det tog mellan att rita ut förra framen och denna framen så borde ett genom delta time vara hur lång tid det tog att räkna ut. Ja, ni fattar. Så vi ser ett genom time.deltatime. Hoppar tillbaka till Unity, sparar och testar det där. Här blev det jättemycket grejer. Det kommer ut massa kommatecken och sånt där. Jag vill inte ha några kommatecken så vi börjar med att göra oss av med alla dessa kommatecken. Istället för att skriva ut fps bara rakt upp och ner så tar vi och konverterar det här till att skrivas ut med bara två bokstäver eller två siffror i det här fallet. Vi säger toString och den formateringen jag vill ha är 00 eller två stycken siffror rättare sagt som då skriver ut mitt värde med två siffror. Hoppa tillbaka till Unity och eh, titta vad som händer nu. Jajamensan, nu skrivs det ut med eh, ja, drygt två stycken tecken. Det blir tre till och med här. Har jag en... Vad kan det bli? Vad står det där nere? Har jag en 800 Hz-skärm? Nej, det har jag faktiskt inte. Anledningen till att värdena blir så konstiga har med vertikal synk och grejer att göra. Det som händer är att eftersom vi visar upp det här i programvara så visar den helt enkelt bara hur snabbt kan jag överhuvudtaget rita upp. För att göra det här på riktigt för att kunna få ett äkta värde på det så behöver vi bygga spelet. Så jag bygger ut spelet och eh, kan väl döpa den till... Eh, för en ny mapp. Oj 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 oj. oj. Bygger ut det. Lägger det på skrivbordet, gör en ny mapp som vi kallar för exempelvis game. Och bygger ut spelet i mappen game istället. Spelet är färdigbyggt. Vi tar och stänger ner det här. Stänger ner kodeditorn. Nu ska vi ta och köra spelet på riktigt och se vad som händer. 60 stabila FPS kör mitt spel i, vilket jag hade anat eftersom eh, skärmen som jag sitter på just nu kan rita ut 60 frames i sekunden. Det är det som i det här fallet på den här datorn sätter begränsningarna. Hade jag haft en skärm som var snabbare än eh, 60 hertz så hade jag fått en annan siffra utskriven där, men eh, just nu är det en 60 FPS skärm som jag använder så av den anledningen så kör spelet i just 60 fps. Hade jag nu provkört det här spelet på en riktigt gammal dator med låg prestanda så hade jag kanske fått en lägre siffra än 60. Kanske inte med tanke på hur eh, oinvecklat det här spelet var. Så så där gör vi en fps räknare eller ja, inte där, inte så där. Det här är ett av väldigt många olika sätt vi kan göra en fps räknare på. Det finns tusen olika sätt att göra en fps räknare på. Om ni kikar i Unitys forum så kommer ni att se att eh, det är inte många frågor som är oftare ställda än eh, hur vi gör en fps räknare. Det här är bara ett sätt och jag skulle nog säga att det här är bland de lättare sätten att göra det på. Tack!